Vi reser och transporterar gods som aldrig förr. Takten ökar och därmed behoven. Inte konstigt att det finns tusentals önskemål på förbättringar i väg- och järnvägsnätet. Men vilka åtgärder ska genomföras och hur? För att hitta de mest effektiva och hållbara lösningarna på ett problem har Trafikverket ett inarbetat sätt att prova och utvärdera alternativ. Fyrstegsprincipen. Det fungerar i enkelhet så här. Först undersöker vi om man kan tänka om. Går det till exempel att transportera på ett annat sätt eller med ett annat transportmedel? I annat fall går vi till nästa steg. Vi undersöker om det går att använda infrastrukturen bättre. Kan vi till exempel styra trafiken? Eller justera de anläggningar som styr trafiken idag? I det tredje steget prövar vi om vi kan lösa problemet genom en mindre ombyggnad. Lägga till ett körfält. Bygga om en korsning. Förlänga en perrong. Det finns många alternativ. Först i det fjärde och sista steget ser vi till den dyraste lösningen. Att göra en större om- eller utbyggnad. Eller helt enkelt investera i ny infrastruktur. Varför jobbar vi enligt denna princip och dessa fyra steg? Därför att vi vill vara säkra på att vi hushåller med resurserna. Att bygga nytt är dyrt och tar tid. Ofta finns den största och snabbaste vinsten i att utveckla och optimera det vi redan har. Det gäller att tänka smart och det gäller att tänka utifrån transportsystemet som helhet tillsammans med andra aktörer. Lösningen på en brist i järnvägen kan finnas i vägnätet. Vad allt syftar till är att vi har en transportinfrastruktur för transporter som är effektiva och hållbara för samhället. Hela samhället. Ja, så tänker vi och så fungerar fyrstegsprincipen.